Då gör jag ett nytt försök på att fånga 40 cm abborre från 5 olika vatten här i Skåne. Och förra gången så var jag nära, men det hjälpte inte. Så nu är jag tillbaks här på Ringsjön. Och jag har satt upp 4 spön idag faktiskt. Med lite olika tekniker för jag ska slippa knyta om och sånt. Så att jag kommer börja med att testa wobbler. Är en metod jag kommer att köra. Sen har jag en här med ned på. Och det har varit väldigt effektivt här de sista gångerna och även förra året. Sen har jag en så kallad Carolina rigg med en kräfta på, kräftimitation. Och så har jag en som jag testar för första gången nu. En så kallad free rig. Där sänket, när man släpper detta så kommer sänket att gå till botten och så kommer den här dala efter. Och så har jag en sån här som jag faktiskt har fått. När jag kört den som ned har jag faktiskt fått på den. En scissor comb heter den. Och coolt bete. Det enda felet är att det är en smal midja här. Och när fisken tar här bak och man gör mottog så knipsas den av där vid midjan. Men det kommer jag köra som start idag. Så får vi se hur det går här. Jag börjar med några kast med wobblern och ni hänger med. Som vanligt lägger jag mig en liten bit utanför ett grund med sten i botten och sedan kastar jag in mot grundet. Jag vet inte om den jag har inte varit nere och tuggat i botten en enda gång. Den går för grunt kanske. Den är inte så benägna att gå upp och jaga. Gädda. Här i Ringsjön är det mycket vanligt att man får på gäddor under abborrfisket. Vissa hävdar att om man kör med ståltafs så får man färre abborrar. Men jag vill inte vara utan ståltafs här. Förra året gjorde vi förresten ett par filmer om huruvida vajer spelar någon roll eller inte. Jag lägger en länk i beskrivningen till dessa filmer så kan ni själv kolla och sen ta era egna beslut. Kör ett sista kast med botten. Det här sättet att fiska hem wobblern, att jörka hem den, det är ganska nytt för mig. Men det verkar vara jäkligt effektivt och jag ska se om jag kan göra en eller flera olika teknikvideos senare i sommar. Fiska fram den så kommer den. Det är nog en abborre. Denna gång känns knyckarna rätt och snart är dagens första abborre på väg in mot båten. ...32 centimeter. Och det klick på den också. Jag är sugen på att testa free rig. Jag är ganska dålig på att hänga med i svängarna, men dagen före jag åkte ut här så såg jag en video om något som hette free rig. Jag tyckte själva idén var bra, så jag gjorde i ordning ett tackel. Så här får ni se mig använda en så kallad free rig för första gången. Första kastet gav ingenting, men i andra kastet var det en fisk som snappade åt sig betet. Det funkar. Det var det andra kastet med den. Kul. Alltid kul när man testar något nytt. Lite bättre här bort. Den är inga 40, men det var en schysst abborre. Free rig. Fin abborre. Men jag ville ha den här. Det är knug.
Nu kommer det här 40 centimeter. Halleluja. Ser ni? ...40 centimeter. Och... då har jag klarat av första etappen. Det vill säga att ta en abborre över 40 cm från ett vatten. Nu fiskar jag såklart vidare här idag för jag har precis börjat. Men det är faktiskt gött att ha detta avklarat. Ett vatten, hemmavattnet kan man väl säga, är fixat. Så nu ska jag bara se till att fixa 4 andra vatten. Så jag får lägga lite tid på de ställena sen. Nu kör vi vidare idag och ser var det slutar. Visar den igen scissorcomb och sen väldigt enkel en gummipärla så att inte knuten ska fastna i det här ringen där och sen bara en bomb på där. Jag fiskar vidare denna dag även om jag redan nått min målsättning. Men om ni ger tummen upp och prenumererar så riskerar ni inte att missa när sjö nummer 2 presenteras i nästa avsnitt. Nytt kast med Free Rig och den appar igen. Kom en till. Den gången såg jag på linan att det sträcktes upp. Nej, den nappade av. Den kändes fin den också. Alla 3 abborrarna har huggt i samma riktning. Nu har jag liksom en vassugge där på andra sidan som jag siktar på. Free Rig verkar ju fungera bra. Om man hittar rätt med hemtagningsteknik och vilka beten som funkar bäst i detta så kan det säkert bli ännu bättre. Den tekniken jag använde nu var väldigt enkel. Jag lyfte spöet för att få upp tyngden från bottnen. Sen släppte jag ner tyngden med frilina. Tanken är då att tyngden glider i förväg på linan ner mot bottnen medan betet sakta dalar bakom. Jag vet inte hur högt man kan lyckas lyfta tyngden från bottnen när betet är långt från båten. Men det verkar ju funka i alla fall. Effektiv metod verkar det som. Det är ju väldigt bra utdelning per kast för att säga. Då står räknaren på 3 för då blir jag ett kast till ditåt. Sen måste jag pröva något annat. Men efter några kast utan att det har hänt något så börjar jag tänka att det är dags att byta ställe. Sista kastet med Free Rig. På detta för tillfället. Nu får vi pröva lite annat. Det har varit lunchpaus och fiskar runt det grundet där, men det står fortfarande på 3 abborrar. Tappat ett par, eller missat en tappad på Free Riggen där som kändes rätt så bra i början. Sen har det bara varit ett par små abborrar som har liksom tagit det utan att fastna riktigt. Jag tror det har varit små abborrar. Testar vi nytt ställe här då. Börjar med wobbler igen. Sökbete vet ni. Bra grejer. Som vanligt gör jag bara några kast med varje bete innan jag byter. Och när jag testat några olika beten utan att något händer så byter jag område. Prövar vi en baby goat. Och när jag bytt område 3-4 gånger utan att känna något så tröttnar jag på att ha kameran igång. Och givetvis var det ju nästan fångstgaranti i och med att jag stängde av kameran. Att jag inte tänkte på det tidigare. Jag vet att slirbromsen är löst ställd, men jag har det medvetet så. För ibland när jag justerar kameran till exempel så hinner jag inte släppa på den om det skulle behövas. Och jag gillar inte när man är nära bristningsgränsen innan slirbromsen kickar in. 34 friska.
Första kastet med en wobbler. Återigen kör jag en jerkwobbler och det är som jag sa tidigare att det verkar vara en effektiv metod. En till. Ett litet stenrös här en bit bakom båten. Det verkar stå precis vid det. Och så är det 2 klick där då. Vi är uppe i 5 bara. Tredje kastet i rad. Var det roligt. Ja, 3 kast, 3 abborrar och det är faktiskt första gången jag prövar den här Westin-wobblern. Jag vet inte vad den heter. Men den där, hur lång är den då? Också en 35. Är det då slumpen att jag har hittat rätt bete? Eller är det så att jag fiskar på ett ställe där det står fisk faktiskt? Kom en till. Gädda. Vi ser om vi klarar av detta utan att få en krok i näven. Var det klick till gäddräknaren där? Det är alltså 4 kast här bakom båten. 4 fiskar, 3 abborrar, 1 gädda. Gädda igen tror jag. Nej, det var en abborre. Kom som ett jehu där. Jag har fått fiskarna bland stenar. De har stått bland stenar helt enkelt. Så nu letar jag ju liknande ställe. Problemet här är att det är liksom sten längs hela kanten här. Mer eller mindre. Så nu gäller det ju bara att söka av och försöka hitta ett område där det står fler fiskar. Sånt här är mycket lättare när man är 2 eller 3 i båten. För då testar man olika beten och kastar lite i olika riktning. Så då är det lättare att hitta rätt liksom. Och framförallt upptäcka om där är fisk i området eller inte. Sen går det många kast utan att något händer. Och så stänger jag kameran. För det känns inte lönt att filma mer. Nytt ställe, trodde jag inte riktigt på det så jag satte inte igång kameran. Jag glömde bort det rättare sagt. 38 centimeter. En och en halv kilo gädda. Gädda till.
Så, nu har jag inte så mycket växter här. Ett litet stengrund precis rakt österut. Det är lite sten här på sidan också. Jag kör med den där vestinwobblern som jag körde innan. Kommer du ihåg den? Jag kommer inte ihåg vad den heter, men den var cool. Den fångar ju fisk. Så nu får vi se om det är någon som vill ha den här då. Gick inte att fiska där borta för det var så otroligt mycket växter på botten. Så där fick man köra offset. Det är ganska ofta, jag ser ganska ofta, men ofta så är det ju förfrågningar på vilket bete kör du med, vilket bete kör du med. Och det spelar ju egentligen ingen roll vilket bete man har om du fiskar hem det på fel sätt. Men det frågar folk inte efter, det var napp faktiskt. Utan de frågar vilket bete och så tror man att har man bara rätt bete så kommer lyckan att vara gjord. Utan det är kombinationen av rätt bete och rätt fisketeknik. Men jag skulle nog säga att fisketekniken är överordnad exakt vilket bete det är. Det är den första på Ned idag. Elva friska. 1,6 meter djupt. Så jag har fått fisk. Man kan säga mellan 3 meter och 1 meter, knappt 1 meter. Det som har varit gemensamt på alla ställena är att det har varit sten. Och på det ena stället där jag fick den sista 38 där. Den sista lite större där. Då var det både sten och gräs. Här är ett klipp från ett annat fisketillfälle från just den platsen jag pratar om. Ni ser att det är både sten och växter där. Jag ser på sidescannen att det är sten här utåt också. Gädda. Tror jag. Borde vara en gädda. Lite för stor för att vara. Ja. Elva abborrar, 5 gäddor. Gädda till. Jag ska vara glada i den här lilla wobblern, gäddorna. Gädda till. Kastar rakt in i solljuset så jag ser inte vad jag kastar. Här kommer en abborre. Tror jag. Jo då. Rakt i solljuset. En liten grundtopp där ute. Jag får köra runt på andra sidan så jag kan slippa stå och kasta rakt in i solen. Jag ser ju liksom ingenting. Så, lite bättre ljus här nu då.
12 abborrar, 7 gäddor. Lite bättre. Mm. 34 centimeter, men fokusera nu inte bara på betet utan även på hur man tar hem det. På ekoloddet ser det ut så här på sidescannen, och det ni ser där lite prickiga utåt sidorna, det är sten, och det är sådana områden jag fiskar i. Och här ser ni röda där inne, där blir det grundare, där ligger en sten där uppe på den lilla toppen. Det är inte mycket, men det är nivåskillnad. Och nu ligger jag utanför den här hög här ute någonstans. Men jag har fått flera stycken där inne, och innan låg jag liksom på andra sidan den lilla toppen där då när jag kastade emot ljuset. Så att sådana här steniga områden, det är det jag fiskar på. Och just nu kör jag en jigg med ganska stor skalle ändå, alltså 10 grams, nej kanske inte 7 gram eller något. Ja, 10 kanske den är. Och det går att fiska den lite fortare. Kastar ut så. Sen upp på sidescannen där är sten ut där. Och sen veva ganska långt och sen håller jag stilla. Där slog det i botten. Så ganska lugn och jämn invävning, och så håller jag stilla till det dunsar i botten. Man får inte vara rädd för att få bottennapp, för vevar du så fort så du inte får bottennapp överhuvudtaget, då fiskar du antagligen fel. Sen får man inte släpa jiggen heller så långsamt så att man vevar fast den i stenarna. Utan den ska ju lyfta och gå över stenarna. Sen kommer man att få bottennappen då emellanåt. Men är man ute med båt så är det i regel bara att köra och hämta det. Även om det är lite jobbigt. Nej, den bommar jag. Där kom den igen. Fick jag den mot husen där borta. Tar jag sikte på dem nästa gång jag kastar också. $15. Hög där borta vid de husen. Försök att komma ihåg vilken riktning jag har kastat i och hur långt bort det är, så jag vet ungefär. Och ofta så är det ju mer än en i ett område. Ja, napp igen. Sån här liten. En sån liten en. Dagen börjar ta slut, minneskortet börjar ta slut. Cirka 10 minuter kvar, 13 kanske det stod. Jag fiskar på här. Och att en trevlig dag. Jag klarar etapp 1. Det vill säga ta en 40 cm abborre från en skånsk sjö. Nu ska jag klara 4 sjöar till med 40 cm abborrar under året för att bo i land detta projekt. Så nästa gång ni är med på en sån här film så är det från en annan sjö. Medan ni väntar på nästa film så kanske ni vill kolla in någon av de här som jag tidigare har gjort. Tack för att ni har tittat. Tack, hej! Nummer 18.